köra av metallkärra och uppnå skådespelar Gran Turismo Sport och köra Subaru Impreza 22B-STI 98 modell. Kostar det med video.
Där då! Så det var allt för denna video, folkens. Hoppas ni liker video. Tryck tummen upp om ni liker video. Tack för att ni så på hela världen och hela till er känner. Ha en fin kväll allesammen. Fred.